Was für Flugzeug? Hey, ja, willkommen nach Hilz. I somras, eller lite tidigare somras, så drabbades jag av en skada i min hand. Jag vet inte om det framgår, jag är synligt här från en som sitter lite längre upp, men jag har alltså en sorts stödbandage här. Och min doktor, han spekulerar, han sa kan det bero på att jag har småbarn hemma och jag har ut och in på dem, eller på min boxningsträning eller på bloggning och sådär. Men jag behövdes i alla fall för den här stödtränaren omkring den här dygnet ut. Och alla mina vänner och närmaskamrater, de tycker det var så konstigt, så jag bara, vad är det här? De hade inte riktigt sett någonting liknande, så de mötte inte riktigt den förståelse som man som sannolikt begåvning vill ha. I slutet av sommaren så träffade jag en person som däremot förstod. Han fattade mycket väl, han nickade instämmande för att han hade själv haft en liknande sorts problem. Och jag var naturligtvis nyfiken, så jag frågade honom, hur drabbades du av det här? Det som gjorde att du i ett och ett halvt år gick omkring en sorts förslitningsåkomma. Och berättade han att han hade suttit i ganska många dagar och timmar och tryckt in 14 000 skivor i sin iTunes, alltså den här dataprogrammet som han har. 14 000 album. Och om jag gör lite liksom så här, varje skiva har i snitt 10 låtar. Det blir liksom 140 000. Ja. Jo, det som han kan följa. När han gjorde det här, släppte in alla låtarna i sin iTunes, så retade han så till förbannelse på att alla sina poptitlar, liksom som Into the Great Wide Open, för att ta en bar som heter då, till exempel, att det är liksom det enda salen på Into Great Wide Open. Det tycker han är så oerhört fult, så han måste naturligtvis skriva om dem så att det ser ut som normalt. Och räkneekvationen som jag då gjorde, om man då skrev om varje skiva innehåller 10 låtar i snitt, det blir då 140 000 titlar. Varje låttitel är i snitt, kan man, vad ska jag säga, 3 ord. Det tycker jag. Ja. Då blir det alltså 420 000 tryckningar. Och eftersom man först måste raderas och sen lägga till den lilla bokstaven, så blir det då det här totalt 840 000 tryckningar. Och eftersom man gjorde det här på nattetiden, eftersom hans hustru och så kanske tyckte att det var så kan man säga att han tryckte kanske fel 5 000 gånger i alla priset. Där satt han sen ett och ett halvt år med versaltitelhataren han. Och vem tror ni här i den här lokalen det är? Inte om mannen som har skrivit boken om honom, han heter Sven Lindström, han sitter här. Den här gästen. Ja. Är du helt återställd? Jag är helt återställd faktiskt. Jag har en lång resa med den datorn. Det var viktigt. Ja. Och smidigt. Och det här tycks känns klart nu också. Ja, tyvärr så. Man stoppar in nya datorn hela tiden, så det är en procedur som återupptas. Fast det står väldigt gjort. Inte det här